Ja, vi ska fortsätta med de här teckenklasserna. Att man kan ange till exempel att A eller B eller C ska komma. Och det där, just det här exemplet är ju A eller B eller C. Så att även där är det ju så att det går att uttrycka de här utan att gå ifrån de här absoluta grunderna som vi börjar. Men det är väldigt praktiskt att kunna skriva. Men då ska det gå i början, så att om jag skriver A, det där betyder inte antingen ett A eller vad som helst utom B eller C. Utan det betyder A eller uppåtpil eller B eller C. För det skulle ju vara lite konstigt om det var A eller vad som helst utom B eller C. För A är ju, ingår i vad som helst utom B eller C. Så det skulle vara ett meningslöst att skriva så. Om jag skriver så här, A eller tecken B, vad betyder det? Jo, det betyder just A eller tecken eller B. Man skulle ju kunna tro att det var A eller B, men det kunde vi skriva bara på det här viset. Eller för den delen A eller B inom parenteser istället för klant. Så det där är verkligen A eller en tecken eller B. Det kan ju vara praktiskt då att skriva om det på det här viset så att ingen blir förvirrad.
Sen beroende på hur modernt reggae-bibliotek man har så finns det ytterligare saker, till exempel att det kan matcha, att det finns fördefinierat hur siffror ser ut. Men det här då, Lex och Flex är ofta lite äldre program som ja, klarar de här delarna. Och man ska inte lita på att det är funkar som det ska, utan det blir fel. Okej? Okay. I alla fall i de Windows-versioner som vi kör oss. Kommentarer på reguljära uttryck. Då ska vi gå vidare, om ingen har något att säga om någon. Gå vidare och titta på Lex, eller Flex. För precis som att Bison, eller Jakt också med samma program eller ett annat namn kan vi säga. Tar en grammatik och matar ut en parser. Så Lex tar inte en grammatik men en specifikation med reguljära uttryck om hur ens tokens får se ut. Och matar ut en skam. Så att om jag har en fil som heter, jag får säga java.exe. Om vi ska ha Java, vi har Java-kompilator vi gör. Den filen stoppar vi in som indata till våran, vart är det, vanligt fulord här. Lex skriver jag på den. Och ut kommer då java.ja, exakt vad filen heter kan variera lite grann. Låt oss säga java.yy.c. Som är en kompilerbar C. Som innehåller bland annat den här, om ni kommer ihåg, yy.lex. Bison och Jack förväntar sig ju att den scanner som finns ska heta YX, det är en funktion som returnerar en token-kod och ja, det är som man får på den här filen. Och så får man då lägga in det där tillsammans med övriga C-filer som har sitt projekt. Kompilera ihop och utforma en färdig kompilator. Lex är då det klassiska namnet, men det vi kör på labbarna heter Flex. Om det sen står för Fastlex eller Freelex, det kommer jag inte ihåg. Men det är i alla fall GNU-projektets, Free Software Foundations, implementation av Lex. Och vi ska titta på hur den här Lex-specifikationsfilen ser ut. Som jag sa så är det ett antal reguljära uttryck som anger hur våra tokens får se ut, men detaljerna, ja, det påminner lite om Jacks inbata. De här procent avskiljarna som skiljer olika delar åt dyker upp här igen. Här har vi först deklarationer av olika slag. Och sen kommer regler med regexpar, alltså reguljära uttryck. Och sen ett avsnitt där man kan lägga in lite C-funktioner som man behöver. Och på liknande sätt som med Bison och Jack. Så de här deklarationerna här i början, då finns det dels C-deklarationer och dels flex-deklaration. Så på samma sätt som i Bison så har vi procent vänsterfiskmås och procent högerfiskmås. Och däremellan har vi C-deklarationer, bland annat brädgård i klubbdirektiv och sådana saker. Och sen har vi
lex definitioner. Och de här lex definitionerna, ja, där har vi det som jag kallade för makro, som man sen kan använda i regeldelen. Och så tar vi då en exempelfil. Från början, ja, då kommer den här C-deklarationsdelen först. Och jag gör brädgård i klubb. Och vad ska jag göra brädgård i klubb? Jag har en typisk sak. Det är den här någonting.tab.h-fil. För ni kommer ihåg att vi som genererar en fil med deklarationer av tokentyper bland annat. Till exempel om jag i mitt språk har dot dot, alltså två punkter efter varandra, men tokentypen heter dot dot och tokenkoden för det är 319 eller något att säga. Så finns det en rad där vår define, eller det kan vara en enum också, som definierar den. Och när scannern hittar två stycken punkt, då måste ju den skicka rätt tokenkod tillbaka till parsen. Och för att parsen och scannern ska vara överens vad tokenkoden för dot.dot är, nämligen 319, ja, så genererar vi som tokenkoderna i java.tab.h, och jag kan inkludera de här i min lex. Fint. För det är väldigt förvirrat om scanner och parser inte är överens om vad dotter faktiskt är 319 och inget annat. Vilket om man tänker efter betyder att så fort vi har kört bison på sin fil så måste vi köra lex på sin fil. Så att lex kan använda de eventuellt nya tokenkoderna som bison just har hittat på. Varje gång man gör en ändring i ISOs fil och kör ISOn så måste man egentligen köra läxen också. Den här raden är jag inte säker på att den kommer att behövas, men jag ska bli med. Extremt int. Den behöver inte gå. Ja, jag skriver den. Extremt int. YL-val. Vi kommer ihåg kanske i 11 att ja, scanner kanske har identifierar 200, att ID är tokenkoden för att nu har hittat en identifierare. Men vilken identifierare var det? Var det X eller var det Kalle eller X17 eller något annat? Jo, det lexikaliska värdet lägger scanner i variabeln i 11. Så att vi som sen vet var den ska hitta det någonstans. Jag är lite skeptisk att det faktiskt behövs. Och om man sen, som ni kanske kommer ihåg, ändrade vi som så att vi kan ha olika lexikaliska värden, pekare, flytor, vattnare, då kommer den här raden att bli en vanlig problem. Men, än så länge så. Så länge vi jobbar med enbart heltag så funkar det där. Det var C-deklarationsdelen. Nu kommer lex-definitionen eller deklarationen. Till exempel så kan jag definiera något som jag kallar delimiter, alltså avgränsare, alltså white space. Och vad är en sån? Jo, det är tabtecken eller radslutstecken. Jag tycker att blanktecken borde vara med också, men i den här exemplet som jag har här så kan man inte skriva blanktecken utan bara tabtecken och radslut. Så då har jag definierat ett makro, kan vi kalla det, som heter delim, som är ett radslut eller ett tabtecken. White space, WS. Ja, det är en eller flera
delin. Så att då skriver jag vänster fiskmåsklander, delin, höger fiskmåsklander, plus. Och de där klamrarna behöver jag för att tala om att VELM här, det är nu makrot delin. Det är inte att det ska stå bokstaven D och bokstaven E som det skulle vara annars. Och igen då, eftersom vi ska se det som makro, så skulle man lika gärna kunna skriva backslash T, backslash M inom klammer och sen plus. Det hade funkat det också. En bokstav, letter, vad är det? Jo, om vi håller oss till engelska bokstäver, A till Z stora bokstäver, eller A till Z små bokstäver. Och digits är, ja, vi kunde även här skriva 0 eller 1 eller 2 eller 3 och så vidare. Eller så skriver vi inom klamrar 0 till 9 och använder en sån teckenklass. Vi kan definiera identifierare här. Om vi säger en sån nu, tror det var ju en bokstav, letter. Följt av noll eller flera siffror eller bokstäver. Så då inom parentes skriver jag först letter eller digit, slut. Och så sätter jag parenteser runt de två och sen sätter jag fram efteråt på det viset. Då är vi tillbaka till det vi började med. Och sen kan du ha num som står för tal. Och om vi nu använder oss av tal, positiva tal som kan vara decimaltal och kan vara exponent. Och då är vi igen tillbaka till reglerna. Vi ska ha siffror. Och siffror, ja, digit plus är ju en eller flera siffror. Följt A. Och nu ska vi försöka få till det här med exponent och decimaldel. Till att börja med, decimaldel, hur ser den ut? Jo, vi ska ha en punkt. Men punkt betyder ju vilket tecken som helst, så jag måste skriva bakåtsträck punkt för att det ska funka. Och sen ska jag ha en eller flera siffror, så jag skriver digit i de klamrar. Och sen ett plus. Så där är decimaldelen. Punkt, en eller flera siffror. Och sen då är ju decimaldelen frivillig och då kommer det ihåg frågetecken betyder noll eller en förekomst. Så då sätter jag parenteser runt hela decimaldelens grej och sätter frågetecken efter. Orsaken till att jag inte skriver digit stjärna, det är ju noll eller flera. Ja, vad är orsaken till att jag inte skriver digit stjärna istället? Ja, då blir ju punkten nödvändig, liksom. Den går ju inte i den färgen. Så för att det här ska bli rätt så sätter jag parentes runt hela decimalen och i två. Och sen ska vi då titta på exponentdelen. Man skriver E. Sen kan vi ha ett tecken, plus eller minus. Och för att göra det lätt för mig så skriver jag inom klamrar plus eller minus. Det är alltså antingen plus eller minus. Och sen frågetecken efter, för att det kan ju vara tomt, så att då är det enklast att göra sådär. Följt av ännu flera siffror. Klammer, digit, slutklammer. Och plus då för att det ska vara en eller flera siffror. Samt för att det ska bli rätt och så skulle det vara valfritt. Så jag sätter parenteser runt hela exponentdelen. Och ett frågetecken. Det är de makron jag vill använda mig av. Så jag skriver procent, procent. Och så kommer vi ner på en regeldelning.
notera att det är liksom inga likhetstecken eller brädgårdar. Man skriver makronamnet, tomrum, följt av att man expanderas. Nu är det, när vi kommer till regeldelen här, ungefär som det blir så. Först en regel, ska jag säga. Ett reguljärt uttryck som kan användas av de här makrona. Och sen en liten snutt C-kod som talar om vad vi ska göra. Det lättaste är om jag hittar whitespace. Vad ska jag göra då? Jo, ingenting. Och C-koden som i det här fallet inte är någonting utom en kommentar som jag bara sätter där för att det ska synas vad som händer. Den skriver alltså innan för klampar på det sättet. Om jag hittar nyckelordet if, det vill säga det står if i en mapping. Ja, då har jag hittat nyckelordet if. Så jag returnerar. Antar vi då att vi har från bison här borta så har vi i bison-deklarationsfilen med token-typen if, så att den har då sitt eget värde. Så jag returnerar helt enkelt det värdet på det sättet. Och har vi något annat som else? Ja, då returnerar vi rätt tokenkod för det. Vill man kunna skriva else med stort E? Typ sådär. Ja, då kan jag göra en regel till för det. För att de reguljära uttrycken, de är känsliga för stora och små bokstäver. Så else med litet E och else med stort E är olika tokentyper. Och jag kan även skriva på det här viset om jag vill ha att jag vill att det ska bli case insensitive. Det där blir ju lite otympligt. Så att det man brukar göra det är att vill jag att nyckelorden ska vara okänsliga för skiftläge så lägger jag in hanteringen av nyckelorden i hanteringen av identifierare. Här på nästa regel. Identifierare har jag tidigare specificerat som bokstav, så var det lite följt av otydligt många bokstäver och siffror. Ja, om det kommer en sån så kan jag ju i C-koden som hanterar det här, alltså som tittar i symboltabellen eller det nya som hittar i symboltabellen, så kan jag lägga in att jag ska strunta i stora och små bokstäver. Och då kan jag göra det även för nyckelordet, så slipper jag det här väldigt otypliga sättet att definiera att else ska kunna skriva i stora och små bokstäver. Och vi ser ju att de här två täcks in av den där. Låt oss säga nu att vi har en funktion som heter search symbol table som returnerar search symbol som returnerar det lexikaliska värdet, alltså vilken identifierare har. Och har man lagt in else och if för flera, ja, då får den då returnera inte id utan else och if. Och vad ska jag skicka till Search Symtab? Den vill ju ha texten. Jo, då har vi någonting som heter y-text. Och vad är y-text? Jo, det är den textsträng som vi faktiskt har hittat. Så har jag hittat då till exempel identifieraren Kalle. Den matchas ju av id. Det är en bokstav följt av noll eller flera bokstäver och siffror. Så i variabel y-text ligger Kalle.
Hade det varit Els som vi hittade, låt oss säga stavat med stort E, då hade det varit Els som då. Så att i den variabeln så har vi texten vi har hittat. Det finns även en variabel som heter y-längd som man kan använda sig av, som anger längden på hittade texten. 4 respektive 5 tecken. Så vi antar att den då tar texten, letar i symboltabellen och returnerar numret på den identifieraren. Att det var till exempel Kalle nummer 17. Och sen returnerar vi ID att det var en identifierad hittare. Ja, om vi har else och if i symboltabellen så får vi göra det krångligare här. Och så vidare. Så ni ser, sättet att skriva det är ett reguljärt uttryck av något slag. Och sen till höger här, C-koden som ska köras. I enklaste fall bara returnera rätt tokenkod. Och har man lite krångligare saker som till exempel mindre än eller lika med. Ja, då får man sätta det innanför dubbelfluttar. Return LE, det brukar betyda less than or equal. Och sen, när man har skrivit alla sina tokenkoder, %, och eventuell C-kod som ska stoppas in. Till exempel search symtab, om den inte redan finns i symboltabellskoden man har någon annanstans så får man skriva det här. Eller kan man skriva det här. Okej. Och sen matchar den ångervittningsandeskalet i ordning här, så att om jag vill verkligen specialbehandla Els som är stavat med enbart små bokstäver så kommer den att ta den där grenen för Els med bara små bokstäver, även om det matchas, även om det där. Jag ska också hänvisa till den här Niemann, alltså Thomas Niemanns A Compact Guide to Lex and Jack. Där beskriver han lite mer ingående hur det här funkar. Även hur man gör olika specialgrejer. Säg att jag vill matcha strängar. Inmatningen här. Så kan ju en sträng se ut. Och även hej radslut. Och vill man göra det riktigt svårt för sig så ska man även kunna ha såna här dubbelfluttar inne i själva strängen, fast escapa den med bakåtsträck. Det lättaste för att bara hantera
enkla. Det är att skriva på det här viset. Och det där är fel. Det där betyder ju, ja, det ska komma en dubbelflunt. Följt av godtyckligt många godtyckliga tecken. Någon eller flera. Följt av dubbelflunt. Problemet här är ju att punkten, vilket tecken som helst, innefattar även dubbelflutten. Så för att det här ska bli riktigt rätt får man skriva sådär istället. Allting utom dubbelflutt, godtyckligt många. Och sen en dubbelflutt. Då matchar jag strängar. Men! Man kanske ska notera att det som hamnar i variabeln y i texten, det är just hela det här. För att y i text vet, eller lex vet inte om att det här är en speciell grej där jag använder dubbelfluttarna som avgränsar. Och jag är bara intresserad av den biten, den tar alltihop. Så i y i text så ligger dubbelflutt och i bakgrundsstreck en dubbelflutt. Så vill man sen stoppa in det här eller hantera den här strängen vidare så får man själv skriva kod som tar bort dubbelfluttarna och översätter bakåtsträck en till rad slut till exempel. För att bakåtsträck en är ju två tecken som lagras som två tecken. Det är bara att vi vet att egentligen menar man rad slut. Och ska vi hantera det här då, så blir det plötsligt mycket jobbigare. Men det finns beskrivet i den här compact guide som man kan läsa. Jag tror att jag går hem och hostar istället för att prata vidare idag, så att vi slutar för idag. Okej? Okay.